Stig Engström. Jävligt ivrig mediakåt. Vad säger han då? Ja, det är det som är problemet, att han ändrar sig hela tiden. Jag tänker att vi tar det från början helt enkelt. Ja, och här spelar du en utredare. Men i den nästa svenska serie så är du en gärningsman istället. Mm. Hur är det liksom att switcha runt den tankebanan? Gör man ens det som skådespelare? Eller liksom att nu går in från scratch? Eller hur har det varit den processen? Nej, men om man hittar något som man tycker om, alltså en utmaning som man gillar, då man tänker ju inte på vad den människan ska göra eller har gjort. Eller om jag ska göra Adolf Hitler så måste jag hitta någonting i honom som jag kan förstå, sätta mig in i och därmed också faktiskt då försvara min karaktär. Så att så länge jag har på mig den lilla mustaschen så kan jag försvara min karaktär och så kan jag ta med den och sen kan jag fördöma honom. Men så länge jag ska spela honom så måste jag spela honom på ett trovärdigt sätt och inte göra, för då blir det ju parodi eller att jag ska göra narr av en hemsk människa, utan du måste kunna försvara din karaktär och tro på det. Så att om jag ska göra gärningsman i det fallet i Skandiamannen så är det lite speciellt, för där påstår vi ju inte att han gjorde det, utan vi bygger på att det är en fruktansvärt intressant person och att han lyckas häcka polisen så länge och att han faktiskt inte kan vara oskyldig på alla punkter, utan han är inblandad på något sätt, det påstår vi, men vi påstår inte att han gjorde det, utan vi kan påstå att om polisen, Palmegruppen, om de påstår att det är så här och det är sant, så skulle det i så fall ha sett ut så här. Det kan vi göra. Men där är det ju bara en väldigt, väldigt... Han följer ju faktiskt normen eller den här blanketten som CIA har tagit fram på seriemördare och andra. Som han följer på varenda prick, varenda punkt är han representerad där. Han uppfyller alla de kriterierna faktiskt. Så det är en ganska, inte enkel, men väldigt en stereotyp på en sån här mördare. Men samtidigt är hans inre liv, hans tragik är ju jätteintressant. Så man kan härleda till barndomen till exempel. Att någon säger, en grupp killar står och hetsar varandra och säger, kom och vi pangar Doran. Och den tysta, blyga killen som vill bli bekräftad, han tar en stor sten och slänger stenen. Och alla skriker, vad fan gjorde du? Och så springer alla därifrån, är du inte klok? Och så drar alla och han står ensam kvar och skakar. Där har du ju honom. Alltså, tyck om mig, se mig, älska mig, jag är någon och sådär. Så att det är ju det jag bygger det på, eller det är det som är det. Vem var Stig liksom? Och varför gick det som det gick? Och om man har gjort det, varför sa han ingenting? Och... det är ju några jättebra scener där han håller på att säga det, men inte kommer ända fram. Ja, spännande. Jag ser verkligen fram emot. Vad tror du själv kring det då? Ja, det stannar som alla andra. Det är de här tre teorierna då. Det teatermordet, Steve Hahn-gruppen och Stig. Och jag tror att minst två av de här har med varandra att göra. Så att jag tror att lösningen är svårare än vad vi tror.